Fuck you. Max, akta, akta där borta, där borta vet ni. Men vad det heter. Nå med där. Så jag ska lägga nå med solar. Vänta, vänta, vänta. Where's the hatches? Jalla, ej, under oss! Jag fick en, jag fick en, jag fick en, jag fick en, jag fick en. Fing, fing, fing. Tilla, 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 vi behöver fusa, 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 fusa. Ja, det var Valk, det var Valk jag dödade. Och Fenrir, Fenrir är död. Åh, Mira, Mira is the one! Han är inne i här, här inne. Han är knockad. Död, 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 död. Han är död, han är död, han är död. Jag går ner solo, jag går ner solo, jag går ner solo. Nice! Jag är ner solo, jag är ner solo. Han är hallway! Han är hallway, han är hallway! Bror, hör du inte han? Vart? Hallway, hallway, här, här, hallway, hallway. På tre, på tre, på tre. På tre, på tre ping. Han håller diffusen, han håller diffusen. Kom mot stairs, han är mot stairs, och tre. Kom mot stairs, kom mot stairs, mot stairs, mot stairs. Vi kan inte torska dig. Exakt här. Vi kan inte torska dig. Nice, oh my god. Nice. Yeah, yeah. Bro, jag kollade inte ens på skärmen när han kom. Tre av oss fick åtta kills, det är crazy valla. Jag kör fett bra, jag kör 7-2. Ja, 7-2. 2-7. 2-7, 2-7. Bra jobbat alla! Bra kört! Förutom Akash, grattis till alla Akash. Ja, jag gillar inte Akash. Körde jag bra nu eller? Applåder till alla förutom Akash. Bro, varför? Ja, fuck han. Bro, jag du känner dig. Du är ass. Jag fick tre push den här rundan. Och ej, kan du skriva något till Gudsen så du...